Hej allihopa! Vi är tillbaka och idag ska vi spela Bloons Tidy Bakers. Och vi ska försöka slå vårt rekord 82 röngår. Dun, dun, dun. Okej, men då går jag in på Play with Friends och jag gör en match. Nej, jag måste börja sluta filma. Du behöver inte sluta filma, jag måste göra det. Okej, jag ska göra Create Battle. Ja, du kan börja create va? Custom Club. Så vi ska köra lite nice. Så du. Man måste ju bestämma vilket ljud det ska vara innan man börjar videon. För den ändras ju inte sen. Det är det som är bra också. Det är det som är en bra grej. Att man inte kan ändra ljudet. Det är därför den är så. Så ja, jag släpper bara ut skrollan. Från mitt rum. Till jag stängde in henne. Ja, så sen så tar vi ingen Cobra och ingen där. Okej. Okay. Så create match. Du. Tjena samma. Ja, men ja, tjena samma sak. Välkommen till en helt ny video. Ja, vi spelar igen från två olika håll. Ska din kamera verkligen vara så där lutad in här kan? Min är så här stor, kolla. Okej, okay. Jag fixar den. Ja. Så han håller på att göra med Joina ett konto. Och vad är ett konto? Nej, han måste säga. Han vad heter håller på att göra en bana och vi kör med en klubb så ja. Jag ska play with friends. HG. Vänta. John Bell. HG. MFOOS. MFOOS. Barn. Okej, bra. Så vi ska försöka slå vårt rekord, vilket så är 83 rungor. Men vilka ska vi ta då? Vi måste ha Super Monkey. Men då, vi tar bara vår normala där. Nej, vi tar istället de här vanliga aporna. Super Monkeys och Quizards. Men, okej. Okay. Och sen så... Nej, lite den. Ska vi börja om? Ja, back. Vi gör då en gång tills vi får bra. Men just det, man måste ta den bästa först, sen den näst bästa och sen den sista. Okej, så... Gjorde fel. Man måste ha den sämsta först, sen bättre och sen bäst. Och det får man tur av. Yes! Ja, jag både fick tur, jag sa det. Ready? Jag kommer få extra liv nu. Åh nej, så jag kommer få massa såna här båtar, vilket är bra. Och vi ska få göra klart så länge. Ja, vi kör vår normala strategi. Kör här nere, kommer du ihåg, det är mycket bättre att köra nere. Och sen måste vi försöka få så mycket IK. Men ska vi inte köra den här strategin? Okej, kom ihåg IK. Jag kommer vara beredd att skicka på en gång. Oj, jag måste flytta mig in ditåt. Ni såg, som sagt, inte de här. Så jag gör lightning. Så jag börjar också skicka. Så det här går bra i början. Just det, man kan hålla in. Så slipper man. Ja. Nice. Hoppas ni gillar den här videon så fort, ja, just nu. Gör det helst väldigt nu för att det är ju jättebra. Och glöm inte att titta på Theodor också. Ja, glöm inte att kolla på Albin också. Kan jag sjunga en gång? Krogar. Ja. Kan jag sjunga? Jag tror jag byter den helt ner för den är inte vägen för någonting då. Kan jag sjunga? Va? Kan jag sjunga? Nej, jag jobbar så här och sen så sänker jag den. Okej, jag slutar skicka nu. Låt för att den är väldigt liten, men det är jag är tvungen att ha det så. För att annars är det jobbigt. Jag går också väldigt liten. Men förlåt för det. Jag ska börja... Oj, jag råkar fixa fel. Men vem bryr sig? Jag börjar skicka igen. För du har tillräckligt bra. Jag ska börja med den. Då kan jag få support Kino.
Kör. Jag börjar skicka. Bra. Ska vi skicka gröna? Jag gör det. Och det gör jag också det. Jag tror att jag måste skaffa något mer i defense. Ja, men... Jag tycker jag fixar en liten supermonkey. Jag tänkte fixa en här. Det räcker. Jag tänker faktiskt skaffa så att den blir laserblast. Tycker inte ni att det blir nice? Så att den har laserblast. Nice. Och jag försöker göra många tempos. Okej, jag måste göra lite Nej! Nu måste jag ta bort den. Jäkla skit. Jag råkar upprätta fel sida. Det är den sidan. Okej, nu kan jag skicka bra. Ni skickar rosa, det är det bästa. Nu har jag två laser blasts. Så är det de bästa att skicka. Och speciellt när man kan spamma så här. Mm-hmm. Okej, jag borde sluta skicka. Jag borde sluta skicka för dig. Jag måste bara få lite mer pengar. Bara skicka lite till. Har jag någon kammo? Ja, då har jag de här. Men. Nu kan jag skicka igen. Du kan skicka. Okej. Vänta. Och börja skicka. Sluta. Jag behöver snabbt fixa det igen. Oj. Min video. Ja, hans video kraschar. Oj, du får bara fortsätta med din. Trash. Ja, vi får bara fortsätta med min och inte hans. Oj. Du är disconnectad. Vad gjorde du? Jag vet inte. Jag gjorde ingenting. Vad är det som händer? Nu kommer vi... Nu kommer inte vi kunna köra här igen. Dumma Theodor. Oj. Vi skulle köra late game. Dumma Theodor. Dumma Theodor. Inte ens. Jo, det var för att jag hade för lite utrymme. Vad gjorde du? Nu måste vi vänta 9 timmar. Ja, ja. Det är bara... Okej, då kör vi mode. Jag måste fixa en massa utrymme. Fast vi kör en match nu. Vi struntar i att du har utrymme, liksom spelar in. Vi behöver ju bara en video. Japp. Jag vill ligga i sängen. Åh, mycket skön på mina armbågar. Varför? Fixa det där med någonting och gå till något annat. Nej. Va? Vad gör du? Okej, vad heter den? H-G-M-H-I-A-L-S. Bam. Ska jag göra en bonus? Ja, jag ska göra det. Ska jag ha den här? Inte vill. Nej. Jag ska inte ha den där. Vänta. Vill du ta den du fick? Jag tycker inte du vill ta den. Det
sen. Jag vill gå sen. Ja. Submarine. Ja. Okej, så vi börjar med Wizard. Och jag börjar med... Och förstörde allt. Nu blir det bara svårare. Vilket kan vara roligare. Ja, för Theodor som förstör allt. Hej, skickar du? Ja. Ut på det. Men ändå, jag sa aldrig att du fick. Stopp. Men vi måste försöka skicka så mycket ut som möjligt nu när vi inte har det. Jag vet. Så. Nu har jag tillräckligt bra så mycket mer i tog. Kommer du också? Mm. Lite. Bra, fixa lightning. Då är det plötsligt. Skicka bara vanliga röda. Det är ändå lite. Men jag ska ha triple darts. Va? Ha triple darts. Det som du har. Så. De har höjt priset för den. För att få den 375. Jag vet. Vilket sur det är faktiskt. Det är inte alls lika billigt. Nu får vi börja skicka blåa. Inte gröna än. Jag hade helt glömt bort att ni kunde se mig. Det här är så coolt, ni kan se mig när jag spelar på surfplattan. Det är så riktigt, det är coolt hörni. Det är coolt. Respektera det, okej? Ja, bra. Ni respekterar det. Och jag skickar lite blåa. Visst. Jag måste skicka lite gröna. Nej, gör inte det. Okej, jag råkade skicka lite mer. Du sa ju själv att vi inte skulle. Inte än. Va? Jag råkade trycka på den. Det här blir bra. Så. Sentry gun, fast engineering. Ding, ding. Kan vi börja skicka i gula nu? Nej, nu kan vi skicka i gröna tycker jag. Okay. Jag skickade några. Så det där blir bra. Jag skickar lite gröna. Så. Nu har jag typ den ikon som man brukar börja med när man kör på dräktbad. Okej, då ska jag också se till att fixa det. Jag tänkte fixa 1000. Jag måste börja fixa lite supermonkeys. Jag har pengar problem här. Det är så irriterande att de håller på och bankar. Hittar du det? Ja, ja, ja! Skickar du fortfarande? Nu ska jag skicka gröna hela tiden.
Oj, oj. Oj. Du kan klicka på allt. Massa där, det är nice. Nu måste jag bara fixa lite rubermangi. Varför? Skicka det till. Jag kan skicka gröna. Får man börja skicka gula nu? Jag vet inte ifall det funkar för mig. Kolla om det funkar. Bro, hur menar du? Jag skickar nu. Nej! Det blir en jobbig runda. Vad har du gjort? Theodor! Du har väl... Aha, okej. Okay. Det gör inget, det var bara lite lätt. Det är ju väl fixa det, du måste fixa. Varför la du ut engineering där uppe så att ni inte kan skjuta på utgår? Oj, oj, jag är döden. Bananer. Jag måste skicka fort. Så ja. Jag var nästan dödens bananer. Jag går in. Mm-hmm. Nej, jag antar inte. Du till och med får jag skicka gröna, eller? Gröna får du. Inte jag äter så mycket upp. Inte jag. Massa kåkor. Exakt äter jag också. Det blir för mycket för dig. Nej, det var nära. Nu får man väl skicka lilla, eller rosa. Nej, inte rosa. Nej, vi... Kommer inte ihåg, från... Både måste ha åtminstone 10 000, så får man... Vadå? Vad tänkte du säga? Men vi har ju en sån här regel. När man har fått 1 000, då får man inte skicka mer ifall det är runda 20 eller högre. Ja, just det, ja. Den här tycker jag att jag kan samla. Det börjar bli lite farligt nu. Jag måste göra lite bergensbrett. Det är svårt för dem att komma förbi. Man har de här mänkisarna. Lite många. Jag tror att jag inte
Vad? Fluffy inte pratar så mycket, hörni. Jag är koncentrerad. Så. Ja. It's why. Och förresten, ni borde kolla på mina katter. Så tryck på videon som kommer. Nej, som kommer upp ifall ni går ut från den här videon. Och så du trycker på vår kanal så kommer den komma upp. Ja, titta på det här nu. Det är jättebra video. Och nya katterna. Det är min armé också. Jag trodde du skulle ha Monkey Songdogs. Nej, jag orkar inte. Nu hoppas ni gillar videon. Definitivt. Hur länge har vi spelat in? Typ kanske en halvtimme. Men vi ska slå vårt rekord. Visst? Definitivt. Och det i den här videon. Eller hur? I den här videon. Kanske. Men vet. Då kan vi göra värsta klippbiten och få massa extra views. Ja! Slår vårt rekord med... Ja, vi har clickbait på 1 miljon rundor. Nej, vi skulle aldrig clickbaita. Jo, det är inte så länge. Eller vi har försökt. Du har försökt. Ja, försökt. För jag clickbaitar aldrig. Nej, kommer du inte ihåg? Men alltså, man kan väl. Alltså, vi är typ bara som röda, det spelar ingen roll. Nej, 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 nej. Skicka inte. Okej då. Nu är han här för skadad liv. Aj. Jag skadade lite liv där. Don't cry. Va? Inget. Är jag full? Är jag full? Säg till när jag är full. Nu är jag full. Vadå, kan man sälja dem? Ja, men det är det man gör när man klickar på dem. Jag kommer nog fixa lite Phoenix ifall det hamnar i trubbel. Dubbel trubbel! Menar du väl? Ja. Som typ nu. Så är det bra att liksom 2 Phoenixes. Mm. Som kan hjälpa lite. Vilket de gjorde jättemycket. Japp. Men så jag säljer de här så blir det jättebra. Jättebra. Och jättebra. Okej, okay, nice. Strike faktiskt bra. Jag kommer nog fixa en till Phoenix. Det är faktiskt bra om många Phoenix ifall det blir kaos. Så jag kommer fixa typ så många Phoenix jag bara kan. För deras ulti äger. Mm. Jättebra att ha så många ulti som möjligt. Eller hur? Mm. Nu ska jag försöka fixa, du vet, de här båtultisarna. Vadå, som drar in allt? Som kan dra in värsta oh my goden. Ja. Och förstöra den direkt. De. Nice.
Jag hoppas att vi gör det där. Lololololo, jag tog in ett sånt där skepp. Mm. Även fast inte så värt det. Fast det är roligt. Jag ser bara nu. Och att den seriöst dödar det helt. Visst. Oh shit, jag fick använda lite av mina Phoenix-öster. Va? Japp. Jag trodde att du dog där. Nu ser jag bara så här. Mm. Han kommer dö. Han kommer definitivt dö. Nej, jag skämtar. Jag trodde på dig. Jag visste att du inte kunde dö. Inte, jag borde dra in den där, va? Fast jag kan inte. För att du lekte med elden, brorsan. Men nu kan jag. Åh oh, nej, Phoenix, Phoenix. Jag ska också skicka på en Phoenix och dra in den. Åh, jag drog in en röd. Ja. Annars hade jag förlorat. Bra. Jag kommer ändå förlora. Ja, du klarar det. Kom igen nu. Du måste köra med Phoenix. Tre Phoenixes! Jag har inga Phoenixes! Kom igen, kör! I believe in you guys! I swear I totally believe in you! Där. Super monkeys! Yay, we did it! Oh shit. Ja, jag var tvungen med alla mina Phoenix. Jag ska bara flytta på den så jag kan. Sådär. Då är det fixat. Jag kommer klara det. Eller? Runda 40! Du kommer klara. Du måste bli lite starkare alltså. Phoenixes! Super Monkey Fan Club! Oh! Snälla vinn det här åt mig. Eller nej, jag menar snälla klara det här åt mig. Jag vill inte dö. Jag är så död. Jag är så död. Jag kan dra in två. Jag kan köra en. Jag kan köra alla.
som trodde att jag skulle dö. Dumma, dumma Theodor. Men ja, det var allt för den här videon. Glöm inte att prenumerera. Och glöm inte att likea. Ja, vi ses i nästa video. Den här måste vara 15 år lång.